Välkommen tillbaka till skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar med bly. Nu för tiden då skjuter vi faktiskt inte jättemycket slätborrade musköter, även om det finns en stor kultur med det också. Men kulorna flyger ju oftast dit pipan pekar. Då är det bra med någon typ av sikte. I Sverige finns det ett företag som heter Aimpoint. De har kommit med en ny produkt. Och de skickade den till mig så snällt för att jag skulle kunna titta lite på den. Och det är det här. Ett Duty RDS, alltså Duty Red Dot Sight, och så MR Multi-Reticle, den nya versionen. Det ska bli väldigt kul att prova den, och tack så jättemycket Aimpoint för att jag får titta närmare på den. Unboxing-video, det var länge sedan jag gjorde det. Här är boxen. Väldigt solid känsla, känns inte som att det är något som rattlar runt. Nej, en låda till. Aimpoint på. Snygg, tycker jag ändå. Så då så. Först en manual. Litet lock. Och så har vi själva siktet också. Och det sitter just nu på ett 39 mm fäste, eller så att siktet hamnar 39 mm upp. Så det är så här standard AR-höjd kan man säga. Sitter med en liten insektsnyckel. Som man också insektsskruv som man får med här. Initiellt så känns det otroligt solitt. Om du skulle kunna ta upp den här och det hade varit en solid bit metall, då hade det känts typ likadant faktiskt. Det känns otroligt stabilt. 2 stycken flip-up-skydd. En fram som är täckt och sen en bak som är clear om man vill titta igenom den. Går även att ta bort om man vill göra det. Inställningar på ovansidan och undersidan. Inte skyddade skruvar. Finns nog en anledning till det. Kan antingen skruva med den här eller med sån här Aimpoint-skruv. 2 stycken prickar där. Ett klick. Det är en halv MOA på 100 meter. Så det är 1,4 cm ungefär på 100 meter som kan ändra i varje klick. Batteriet. Vanligt CR 2032. Kan man byta. Ganska enkelt. Just nu har jag satt in det för att se att det funkar överhuvudtaget. Inte så svårt. Det öppnar, klickar i det och så är det färdigt. Inga konstigheter alls. Så finns det 12 inställningar. Det är 4 stycken för night vision och 8 för dag. Så du kan ha en ganska stor variation på ljus helt enkelt. Knappen här. Väldigt lätt att komma åt och trycka på. Känner jag, i alla fall utan handskar. Om man har vinterhandskar, kanske lite svårare, kanske. Men det är tydliga klick tycker jag ändå. Jag har känt sikten som har värre klick. Storleksmässigt, här har ni en Duty MR. Här har ni en Comp M5. Om man tittar på vikten med fäste. 167 gram på Duty MR. 238 gram med en Comp M5. Den har det vanliga mikrofästet för Aimpoint, så att det finns ju oändligt många fästen också om man skulle vilja hitta det. För att starta den, då trycker du bara en gång på uppåtknappen. Så sätter det igång. Det är 3 olika inställningar på punkten kan man säga. Den första inställningen, det är en vanlig rödpunkt på 2 MOA. Och sen så kan du hålla in över knappen i 2 sekunder. Då blir det pricken och sen blir det även en ring på 65 MOA. Sen om man håller in i 2 sekunder till, då får man bara ringen. Så att jag vet inte om man kör ett hagelgevär eller någonting, då har den bara en 65 MOA ring. För att stänga av håller du in nedre knappen i 2 sekunder. Sen har den även en grej att om du inte använder på 2 timmar så stänger den av. Men så fort du rör på den så startar den igen med den styrkan och den pricken som du hade inställt. Så vi ska testa det lite. Och till min hjälp, då har jag ju vår evige följeslagare Stag Arms M4 som den bara funkar. Så den här, det betyder att det är träffbilden du flyttar på. Vill du flytta träffbilden till höger, då drar den motsols. Och så vice versa. Samma sak på ovansidan, om den är uppe, då drar den neråt. Så det är träffbilden du flyttar på. Jag ser ingenting av den här som, i alla fall på tidigare versioner, då folk som klagar på att det är sån här blått i linsen. Jag ser ingenting med det. Det är någonting med brillorna att göra kanske. Nej, jag ser liksom ingenting av det. Så det kan vi inte riktigt klaga på längre. Annars är den ju, alltså den är kristallklar. Så även om jag själv är inte så mycket för små sikten, så är den är ganska snygg ändå. Lite gullig och ganska snygg faktiskt. Det är den.
Passar ganska bra på lite kortare, typ PCC och lite kortare karbiner. Skulle kanske se lite konstigt ut på en 20-tums M16, men ja. Så här på 100 meter, både med och utan förstoringsats, så funkar den ju hur bra som helst. Verkligen inga konstigheter. Det är ett jättebra sikte. Aimpoint finns ju en anledning till varför de är bland de bästa i världen. Och att de här riktigt snabba high speed, low drag killarna och tjejerna använder Aimpoint. Det är litet, det är robust, det är antagligen fruktansvärt tillförlitligt. Någonting jag har torture-testat den här överhuvudtaget. Jag stör mig inte på att det är ganska litet, som att jag skjuter ju med båda ögonen öppna, så att när man siktar så är det ju, då dyker ju pricken upp där bara. Det är liksom inga konstigheter alls. Det väger typ absolut ingenting som vi gick igenom. Jag har 30 000 timmar i drifttid på läge 7. Jag gillar även den här punkten och sen en ring runt, för jag får lite enklare att fokusera på själva pricken då när jag har den liksom runt den. Ja, men pricken är här inne, än om man bara har pricken. Jag ser Aimpoints lite som Porsche. Du kan alltid lita på den. Du kommer alltid fungera. Kommer aldrig krångla. Och det är bara att sätta den på vad som helst och så är det bara ut och köra. Folk har klagat på de här knapparna upp och ner. Jag som civilskytt, det spelar inte mig så stor roll. Är du i Arktis med jättetjocka vantar, ja då kanske det är problem. Jag vet inte riktigt. Jag har inte riktigt utforskat det. Men det är ett fantastiskt bra sikte. Allt är otroligt klart. Det är snyggt. Det är Aimpoint. Jag vet inte vad jag ska säga. Buy once, cry once. Man köper den här, sen så behöver man ingen sikte på ganska lång tid antagligen. Än en gång tack till Aimpoint för att ni skickade sikte till mig. Och till nästa gång så glöm inte att doktorn alltid ordinerar mer bly och stöd i den lokala vapenhandlaren.